Ja, då har vi nya fiskebåten här då. Berkut S. Fischer heter den. Och jag har precis monterat på motorn en Honda 50 hästars som är max hästar på den här båten. Så den kommer nog gå ganska bra. Den är helt ny. Den är sjösatt en gång bara. Ser ut som ny i skrovet. Ja, ska man säga. Det är en komplett fiskebåt. På med elmotor fram. Den här pucken ska sätta någonstans där. Montera ekolloden. Finns färdigt fäste för givan här bak. Det är bara att skruva på givan där och dra kabeln. Vad är det mer man ska kunna säga? Nej, den ser jävligt fin ut. Ser ut som en riktig fiskebåt. Med ett bra, fint kaststäcke fram. Bra med förvaring på sidor och här är ju mycket plats. Och här i skulle man kunna göra till en live well om man vill det, men det känns väl lite onödigt. Om man hoppar i här då har vi två fina säten. Mycket fack här också. Och så är det dyner till här bak. Och en ryggdyna om man vill ha. Så där ungefär. Måttbräda. Sköna stolar, mjuka. Som går att justera lite som man vill. Fram och bak. Bra med benutrymme. Sitter bra. Ja. Här är också mycket bra fack. Här finns det mycket förberett. Med lanternor. Bara slå på. När man kopplar i batteriet. Mycket bra fack där också. Och här. Den är en 4,70. Så den är inte superstor, men den är ändå rymlig. Och här. Bra fack där. Sen, ja, rymligt kastdäck då för att vara så litet. Kan säkert stå två stycken här. Har inte hunnit prova den än, men det är nog inga problem med att vara två. Den är godkänd för fyra, men det ser ut. Man lär ju lätt kunna vara 5-6 stycken i den här. 5 i alla fall. Ja. Det ska bli jävligt kul att prova på den här. Någon dag. När jag får till. Får klart motorn. Och ja. Jävligt smidigt att man fick dra kablarna. Gasvajren och allting. På insidan. Så kommer det ut här. Det enda jag fick göra var bara bort popniten här. Då. Men det får jag poppa dit igen sen. Och här är väl lite förvaring också. Sen är den rymlig här i tanken och allting. Mycket utrymme. Så, och det är en länspump inbyggd. En automatisk länspump. Och sen har jag även kapell med som jag fick med som aldrig använt. Så det ska jag testa och montera upp alldeles snart. Ser den blir då. Så nej, men det här blir nog en riktigt bra båt. Ja, och så här vart det med kapellet uppfällt. Ja, det ser ju ganska bra ut.
ganska rymligt med plats. Och det är som sagt aldrig använt, så det är ju i ny skick. Ja, hoppas ingen visar hur det ser ut inte i då. Ganska enkelt och smidigt att montera upp. Se. Det är nästan så att man kan stå. Nej, det är det inte. Men hade man varit någon dess kortare så hade det inte varit några problem. Men det är inget problem att sitta i alla fall. Det är högt upp till taket. Ja. Och så här ser det ut. Ja. Nej, det kommer man nog använda när det blåser eller regnar.